Vi har fått den gröna flaggen med fyra igång. Vi har Jonas Hegge, Alexander Scheie, Silje Pedersen och där går starten där. Och det är väl Hegge igen som skjuter och går här med Bokasi. I solklar ledelse, Jonas Hegge i förhandsmål, Lutzi Alexander Scheie på trejeplatsen, Silje Pedersen och Tobias Stoffel igen den på in i alternativen och man får fjällstå igång igen. Hegge utgiften är bakgrund på förlaget igen och så har Alexander Scheie i den svära BMW'n bak där så ligger på trejeplatsen. Alexander hade väl en andra plats med sig på sin första omgång. Kommer bara Jonas Hegge att huska på att ta alternativen. Silvia har inte stor i alternativen och har väl honom andra platsen där. Jag funderar Jonas Hegge in till en 10-poängare och första plats. Och så har Silvia Pedersen in på sin andra plats.